Kalle, efter 10 dagars semester drog ni igång igen i fredags. Hur känns det att vara tillbaka? Nej, det känns bra. Det var en bra semester och jag har haft det bra, så det är kul att vara tillbaka och träffa grabbarna. Du fick knappt vara igång och träna innan du spelade match igår med samarbetsklubben Ängelholms FF. Det blev vinst och du höll nollan. Hur kändes det först och främst att spela 90 minuter och även att hålla nollan? Nej, men det är klart det känns lite annorlunda. Det var ett tag sedan man spelade och varit på semester som sagt. Så det är klart det var lite annorlunda. Men samtidigt kul att vara igång och vara i Ängelholm också. Och få speltid på en hög nivå. Så det var kul och riktigt skönt att vi kunde ta en 3 poäng också. Och redan imorgon är det ny match. Helsingör i träningsmatch. Per Hansson är inte med i truppen. Hur ser du på uppgifterna imorgon? Nej, men det är det jag är här för. Om inte Per är redo eller kan spela så är jag där. Och imorgon så ska det bli kul att spela med HF och visa vad jag kan göra här. Det är ju ganska tätt inpå som sagt efter semestern. Vad går en sån här träningsmatch ut på egentligen? Nej, men det är väl egentligen att hitta tillbaka till formen och spelet efter semestern här. Och ja, få igång vårt lir igen. Och du har ju ett sånt här speciallåneavtal som gör att du kan spela med både HIF och Ängelholm under hösten. Hur ser du på den lösningen? Nej, det är en jättebra lösning tycker jag. Där jag kan vara med här om det händer något med Per. Men samtidigt kan jag få speltid i Ängelholm när det passar för dem. Så jag tycker det är en jättebra lösning.